Programmet från Karlstadsimmet presenteras i samarbete med Actic, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Team Sportia, Salming och Karlstad Simsällskap. Väl på en pallplacering i alla fall i år igen. Du var med i fjol också? Ja, det var jag. Då gick det bra. Jag vann 1500. Är det samma distans i år? Ja, det är det. Jag kör på lite kortare nu mellan de andra viktigare tävlingarna. Målsättningen då? Topp tre. Hoppas väl innerst inne på vinst, men man vet ju inte riktigt vilka som är med. Vad tror du om förutsättningarna? Jo, men det känns rätt bra. Det är varmt i vattnet, sa de, och vädret är ju bra. Hoppas bara att man ser bojarna då, så inte solen blindar in. 19 grader, det är lite för kallt för mig, men det är okej för er alltså. Ja, med våtdräkt så blir det jättebra. Målsättningen med dagen? Ja, det är väl pallplacering, precis som förra året. Men då vann jag ju. 3000, jag kör 3000 nu också. Men nu är ju konkurrensen lite tuffare. Emma Iggeström är med och även någon duktig simmare från Uddevalla. Så vi får se, men det blir kul. Men du har rutin, du ska ju på landslagsuppdrag också. Ja, eller rutin och rutin vet jag inte. Men jag körde ju SM i öppet vatten och även Vansbro och så lite rutin har jag väl. Så sen så blir det som sagt nordiska mästerskapen sen i augusti då. Så det blir också väldigt roligt. Vad tycker du om Karlstadsimmet då? Jo, men jag tycker att det är jättekul initiativ att vi har någonting här också. På hemmaplan liksom blir det ju för mig. Så att det är jättekul och det är kul att se att det växer. För vi är ju betydligt fler anmälda det här året än vad vi var förra. Så det är jättekul verkligen. Ja, jag hoppas att det går bra. Jag har inte varit i vattnet så himla mycket sedan Vansbro förra helgen. Jag tog lite ledigt, åkte ner till Göteborg och gått på Liseberg lite grejer. Så att, men det har varit en bra uppladdning så jag känner mig lätt och fin i kroppen i alla fall. Men du är van vid att simma så här öppet vatten? Ja, det är. Det har jag gjort ända sedan första gången var jag 10 år. Då simmade jag kortsimmet i Vansbro. Och så i år var det 10:e gången jag simmade stora Vansbrosimningen. Så att jag är en van öppet vattensimmare. Vad tycker du om Karlstadsimmet? Ja, jag var ju med som sagt med första året bara. Och det, då tyckte jag det var ett bra arrangemang och jag har inte hört något sämre om det. Och jag tycker det är fint att de lägger det här i Mariebergsviken också. Det är lite mer stilla vatten och lite mer... kanske lite bättre förhållande för motionärerna också. Bra förutsättningar? Ja, det skulle jag säga. Lite blåsigt så det kommer vara lite tufft på vägen tillbaka. Men det är lika för alla så att det ska nog gå bra. Och din målsättning idag då? Ja, det är ju vinst. Men det kan ju bli tufft beroende på vilka simmare som går med. Och du kommer att göra någonting speciellt den här helgen? Ja, jag fick ju för mig, vi var så ledsna förra året för vi hann bara köra sprinten innan vi åkte hem. Så att i år tänkte jag slå på storsläggan och köra alla distanser. Karlstadsimmet ikväll och sen alla distanser i triathlon då i helgen. Du kommer vara helt slut på söndag? Jag tänker att jag möjligtvis undrar mig en vilodag på måndag. Och du ställer upp i simmet och triathlon? Ja, jag kör sprinten, sen hade vi ingen barnvakt så sen får hon ta över barnen på måndag. Det är så det får bli alltså. Ja, så får det bli. Och Karlstadsimmet då, hur känns det? Det känns bra. Det är mycket, väldigt många duktiga simmare som man försöker fokusera på att inte bli sist kanske. Ja, jag känner att jag får nog disponera krafterna här kanske lite. Jag har ju lite mer att göra efter ikväll så att jag tänker mig en njutningsfull liten tur, 2 varv runt det här och komma helskinnad. Det är ju klart, målet är ju under timmen ändå men vi får se, man vet aldrig. We'll be right back.
Jo, det gick bra, men det var väldigt jobbigt faktiskt. Det gick tufft. Men du mötte dina förväntningar? Ja, det gjorde jag. Det blev en första plats, men ja. Det kändes som det kunde ha gått snabbare med lite mer träning senaste veckorna. Jaha, har du inte tränat ordentligt? Senaste veckan efter Vansbro så har jag inte simmat någonting. Nej. Men hur kändes det i vattnet då? Som sagt, det var tufft. Jag har lite problem med axlarna när det gjorde ont. Men jag fullföljde och det verkar ju som att det gick bra. Kommer du tillbaka och tävlar igen nästa år? Ja, man hoppas ju det i alla fall. Se, om ni inte krockar med något så lär jag väl vara här. Ja, det gick ju bra. Ja, det gjorde du väl. Var det precis som du hade tänkt dig? Nej, jag trodde faktiskt att de skulle gå med lite längre, men när jag rundade första bojen så tänkte jag att jag kom med i medvinden, slå mig ett hårt jämnt tempo liksom, som jag är bekväm med, och då släppte de lite, så då höll jag det bara hela vägen sen. Hur kändes det då? Ja, det känns bra. Jag hade lite krampkänning efter första varvet i lår och vader. Jag har kört lite löpning och cykling i veckan för jag ska köra mitt första triathlon imorgon, så att jag har haft lite annat fokus, men det känns övrigt bra. Vilken distans blir det imorgon då? Sprintdistansen. Jag ska inte ta mig vatten över huvudet och köra för långt. Det är ändå 2 mil cykel och 5 kilometer löpning efter 400 meter simning då. Kommer du tillbaka hit? Ja, det är mycket möjligt. Gillar du det här? Ja, jag gillar att simma utomhus. Det är jättefint. Det känns bra. Det var roligt. Kul att det var så fint väder och så många med. Det var verkligen superkul. Hur gick det då? Bra, tycker jag. Jag vet inte vad jag blev. Jag tror jag blev först in. Men jag tyckte det gick bra. Blev det som du hade tänkt dig? Ja, men det blev det faktiskt. Jag tänkte att jag skulle försöka få en ganska bra väg första varvet. Inte slita ut mig för hårt, men ändå liksom ligga lite i vågorna hos de andra och liksom, så att jag inte behövde, som sagt, ta ut mig så mycket och sen gå på andra varvet. Och det var så var planen och jag fullföljde den. Så jag är nöjd med det också. Kommer du att tävla nästa år också? Ja, det kommer jag göra. Det är en favorittävling nästan, eller? Ja, men det är kul. Som sagt, speciellt när det är på hemmaplan. Det är nära och bra och ja, det är kul. Så nästa år kommer jag med igen. Jo, men det gick bra. Jag är nöjd. Jag är lite dålig på att navigera, har jag upptäckt. Men jag blev under timmen i alla fall, så att jag är jättenöjd. Och för det? Det gick okej. Okay. Jag är nöjd. Det är det längst jag simmat i år, så jag är nöjd. Och hur känns det nu då när du vet att du har lördag och söndag kvar? Nej, men det känns himla bra. Det är kul det här. Och jag tänker så att nu är typ 25% gjort-ish. Man blir avundsjuk alltså. Det har varit skönt att kört alltihop. Och nästa år? Ja, det tänker jag inte på nu. Vi tar ett år i taget. Då är det min tur. Ja, det är det. Då är min tur att köra alltihop. Eivor Sundler, 75 år, kommer här in mot mål på 1500 meter simning. Och hon har därmed klarat en värmländsk klassiker. Vilken prestation. Ja. Det... Brukar du simma eller? Nej, jag kan inte simma egentligen. Då är det ju ännu mer imponerande. Ja, men det ingår ju i Värmlandsklassiken. Just det, har du klarat av den nu eller? Det var det sista och det värsta. Men, ja. Du gillar hellre löpning och så eller? Ja, cyklingen var ju roligast. Men ja, men simning har inte varit min grej. Men... Hur kom du på det här då? Har du sprungit och så tidigare? Nej, jag började som pensionär. Och så, jag tränar ju 5 dagar i veckan på Actic heter det ju nu. Och tänkte jag, man måste ju ha någon mål. Och bara träna och träna och träna det. Så bestämde jag mig för ett år sedan att jag skulle göra det här i år. Och det gick. Det går bara man vill. Och arrangörerna var mycket nöjda efter kvällen. Ja, men en succé tycker jag. Både inramning och deltagare och vackert väder. Och, ja, men en fantastisk kväll. Och du har ett nytt samarbete? Ja, det är första gången för mig, första året som jag är med. Och hjälper vet jag inte om jag gör, men jag försöker göra så lite skada som möjligt. Men det var ju fantastiskt kul att få vara med och se liksom vad man kan göra bättre framöver och vad som funkar bra. Ja, så där. Det är ju ett fantastiskt arrangemang som Kapa har gjort här i flera år. Så det är jättekul att få vara en liten del av det. Men ni ska inte väva in tennis i de här tävlingarna? Nej, det vet man aldrig. Man ska aldrig vara säker. Det kan komma överraskningar. Det vet man aldrig. Och Karlstadsimmet, hur länge har ni hållit på? Ja, det här var femte året. Men tredje gången här i Marbergsviken.
Men också ett tillägg då i år med 400 meters distansen för framförallt yngre förmågor, men också äldre kan simma. Där open water simning, ja, man växer ganska rejält och ja, distansen är ju mäktig också för många som inte är så vana, såklart. Mycket mer publik i år också. Väldigt mycket mer publik, vilket var fantastiskt kul att se och uppleva. Och en superinramning. Programmet från Karlstadsimmet presenteras i samarbete med Actic, Svensk fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Team Sportia, Salming och Karlstad Simsällskap.